Och nu har vi kommit till piano. Tyvärr har vi inte fått in ett piano här i studion. Men ni kan väl berätta lite. Hur går pianolektionerna till? Eleven kommer och träffar sin lärare en gång i veckan. Antingen på sin egen skola, men nästan oftare att eleven kommer till någon av kulturskolans lokaler. Ja, just det. Måste man då ha ett eget piano? Kulturskolan har några elpianon att hyra ut, men de är få. Så det är bra om man kan ha köpt sig ett elpiano med pedal eller att man har ett akustiskt. Man köper sig ett akustiskt piano. Just det. Och vilken musik får man då spela på pianon? Ja, om man är ganska liten, ung och börjar på piano, då är det väldigt vanligt att man använder olika spelböcker som man följer. Mm. Men vi tar ändå, lärarna tar ändå bara på elevernas egna idéer. Är man lite äldre och börjar, då kanske man inte har den där spelboken, utan då läggs det upp på ett annat sätt. Okej, okay. Ja. Och spelar man själv eller i grupp då? De flesta spelar nog själv med sin lärare. Det beror lite på hur läraren lägger upp det. Men ja, för det mesta själv. En del lärare tycker att det passar bra med gruppundervisning. Och det beror också förstås på vad eleverna tycker. Härligt. Mm. Tack så mycket. Ja, tack.